Hei, og velkommen til en ny video av Spiller med meg barnleksaker. Jeg har anti-styling head, altså anti-style frisørhuvud av Monster High for barn for nummer 6 år. Og det her monsteret kan man style på helt ulike sett, men man skal egentlig ikke style uten muligvis at gjøre det veldig kuseligt. Man kan klistre på ulike øyne, sette på ulike øron, horn. De følger med alt. Det er sammenlagt 33 deler. Vi skal titte litt nærmere på dem snart. Og det her er gjort av Just Play. Og her står det den 33 deler. Noen få kan man igjen se her. Ulike øron her. Det her er nok... helt smukk og hårslinger som man kan feste på huvudet, tror jeg. Ögonfranser, hengsel, det her vet jeg ikke riktig enn. Her finnes en liten beskrivning. Man kan klistre på ulike ögon, sette på øron og accessoires. Huvudet er i en kupol. Jeg skal visar det ovanifrån. Det är en ring här på ovansidan som man kan bära runt huvudet. Och jag är riktigt nyfiken vad som följer med faktiskt. Här står det att det finns ännu fler saker i förpackning. Ja, och för att veta vad som följer med så öppnar vi förpackningen. Så, nu har jag packat upp allting. Først av alt vil jeg befrie monsteret ur kupolen her. Jeg antar at man behøver med å vride på den. Kanskje her nede? Ah, nei. Her var det noen fack som... her fra baksiden ikke. Jeg skal forsøke å løse kupolen. Så, nu har jag klarat av det här. Här ser man på kupolen olika mönster, spindelnät, monsterhaj-symbolen. Här ser vi vårt monster. Det var förresten inte så enkelt. Man behövde trycka in någonting här för att få loss kupolen. Och själva huvudet är förpackat. Det er nu litt mer, det er litt plast overalt. Så, alle plastdeler har jeg tagit bort. Håret ser bakifrån ut så her. Litt limmet ihop, typ. Man måste borste dem ordentligt. Og her fremme er håret litt mørkere, som randig. Og festet på baksiden. De kjennes veldig... Altså, håret kjennes veldig hårdt enn så lenge. Og her ser jeg at huvudet kan man ta loss gjennom å vride på det. Men for å frisere og så videre er det best om det står her. Og selve huvudet kan man vride på og tippe åt alle hold. Sen ögon här är klistrat på. Det här är ju idén av dockan att man kan klistra på olika ögon. Och om jag tar av dem så ser det ut så här. Även den här delen kan jag ta bort. Och det här ögat är också klistrat på. Så her ser dokken ut egentlig, altså. Og så kan man klistre på helt ulike øyne. Og vi kommer til å se dem snart også. Jeg antar at de er i denne posen der borte som følger med. Her verker... Det følger med noen stikker, altså klisterlapper. Her er litt silverfergede, så man kan klistre i ansiktet. Nå spegler jeg meg.
på att dekorera hela. Det här skulle kunna vara några remsor för alltså limremsor för att sätta på ögonfransarna. Sen är det tatueringar som man kan klistra på huden. Ja, och här är det olika iris, alltså olika iris eller inre ögat i alla möjliga färger som man kan klistra på som en tatuering. Det här, ja, de här verkar vara som tatueringar. Helt enkelt, jag antar att ögon som jag har tagit bort, att det var bara exempel. Och att man då, ja, ögonbrun, make-up, alltså lite sminka. Jo. Mm, det ska vi såklart testa också i en av mina nästa videos. Sen ska jag titta lite på öron som följer med. De här är ganska söta i alla fall. De ser ut som blad. Det skulle vara intressant att veta vart man stoppar in dem i huvudet. Nu ser jag någonting man kan ta håret. Alltså de sitter fast här på något sätt. Nu kan man, alltså man kan ta loss dem från ena sidan och välja själv om de ska gå över huvudet. Annars kan man borsta mot andra hållet. Nu ska jag kolla om det är något hål här. Ja, här! Så, super! Där kan man stoppa in örat och lägga håret tillbaka. Sen finns det Claudine Wolf-öron. Det är ett hål här så man kan stoppa in någonting annat också. Sen har vi ögonfransar som följer med. Små horn som man också kan stoppa in här uppe. Jag måste bara hitta rätt ställe här. Den borde ju vara här någonstans. Ja, men precis. Här mellan håret finns det också en öppning man kan stoppa in här. Det finns två stycken, precis som öron. Sen finns det örhängsel som man kan stoppa in i de här hålen. Inte så helt enkelt. Här finns det sådana skruvar som man kan stoppa in i halsen här. Eller, och även som örhängsel. Här finns det andra örhängsel med Monster High-symbol. Det här, ja, det är kanske smycke för halsen eller någonting. Eller även här uppe. Sen här en halsband. Till halsband. Ja, då kan man byta helt enkelt såklart beroende på vad man vill ha. Sen är det några hårslingor. En gulsvart och en rosasvart. Och det finns en klämma som sitter här uppe. Lite svårt. Ja, nu har jag fått öppnat klämman så man helt enkelt kan fästa i en annan hårslinga så gör frisören lite mer intressant. Och det säger den att det följer en rosa svart och en gul svart som följer med. Och sist det är någon lipglas skulle jag påstå. Transparent glitzer som man kan sätta på. Ja, ett verkligen intressant set. 33 delar som följer med som jag sa. Och så kan man dekorera dockan helt enkelt helt olika. Hur det fungerar med de här tatueringarna vet jag inte riktigt, men det ska vi få veta snart när vi ska testa fram oss.
Jag hoppas att ni gillar min video och prenumerera på vår kanal om ni inte har gjort det redan. Titta in i våra andra videos. Finns det flera andra Monster High-videos? Annars får vi ses nästa gång igen. Tack och hej då!